I denna video så ska ni få följa med mig på en vlogg. Jag ska till Askersund på sminkmässa med mamma, mammas kompis och sen min kompis Angelica. Vi har en kanal tillsammans, Systernas liv 0202. Och den här vloggen kommer ligga ute på min vanliga kanal och sen min vloggkanal. Min vloggkanal heter så här och ser ut så här. Men så, jag har nyss duschat, jag ska sminka mig. Och sen satt in en näspiercing här. Alltså den är fejk då, men. Jag köpte den idag på Gina Tricot. Men nu kör vi. Så nu har jag sminkat mig och jag filmar inte för att jag tänkte inte att det kanske inte var så kul. Och förlåt för min bakgrund för att mitt rum är stökigt. Men nu ska jag sitta i min näspiercing och den ser ut så här då. Så här helt vanlig. Om ni vill se, det är ganska enkelt att sätta i den. Man kan så här böja de här för att förstora och för. Vill ni se helt enkelt hur man sätter i den så gör man inte stör. Jag gör helt enkelt för att den är lite för liten så jag gör så här. Börjar där och så bara, är det nu? Jag vet kanske inte passar det precis, men jag kanske inte passar det, men whatever liksom. It's gonna love ya. Nu ska jag gå och borsta håret. Så nu har jag borsta håret och jag ska gå ner och fixa min plånbok. Här är mamma. Ja, hon står och kollar sig i spegeln. Men vet du, vi skulle åka vid 16:30. Oj, det var mörkt här. Det var lite mörkt till. Ja, vi ska åka typ vid 16:30 för vi ska hämta dessan då och Angelica, my friend då. Så alltså då, nu sätter jag mig och kollar på TV:n för jag vet inte vad jag ska göra än. Tills vi ska åka. För att jag packar ihop min plånbok lite så. Så nu sitter jag och kollar på tvn då. Fint och kallt väder det är ute. Nej, men nu ska jag gå ut med Chanel. Så här är Chanel. Ja. Mina grannar sitter därifrån som kollar så att ja. Men det får la vara. Ja. Alltså, ja. Jag vet inte riktigt vad vi ska prata om för kul. Men i alla fall, jag bor i en lägenhet då, of course. Ett hyreshus. Alltså, det är så vintrigt och kallt ute. Kissa då, hon ska. Hon bara står och kollar där. Du bara står och kollar där. Vi gör en vlogg. Hej Angelica. Hej då. Nu ska vi hämta dessan. Angelica också är så där, fast hon har den här på läppen. Och hon är så här, alltså bara en ring. Inte något sånt här. Utan bara en ring. Så nu är vi här i Askersund. Jag har ingen aning om vart vi ska ens. Vart vi ska ens? Men de går, mamma och de går i förväg. Så går vi här. Och men nu glömde jag selfie-pinnen. Bad, it's so bad. Men gud vad fina vi är, vi ser ut som tonåringar. Bara, alltså vi var inne på det där nu. Alltså mamma och dessan är fortfarande kvar för vi var tvungna att gå ut. Alltså, det var typ som en marknad. Alltså det stod att det skulle vara en tjejkväll för barn och syskon, döttrar, mammor och allt sånt där. Vad var det? Jo, det var hantverkmarkning. Markar typ.
Ja, alltså det var bara pensionärer där. Vi var de enda i vår ålder. Så nu ska vi gå och äta istället eller någonting. Jag vill äta på pizzeria. Ja. Nej, det var inget bestämt. Vi får väl se vad vi hittar på, helt enkelt. Nu är vi på väg hem och vi var på ICA innan vi åkte då. Vi köpte donuts. Chokladdonuts. Förlåt att det är så mörkt nu, men... Alltså... Vi ska åka till Grindis nu och köpa typ mat. Pizza. Pizza. Nu är vi här på Grindis. Så, ja. Det är som om vi står och tar selfies. Så, nu ser jag inte så mycket. Men nu är jag hemma och nu ska jag äta och titta på tv och bara gå och lägga mig sen och så. Och jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra. Jag filmar inte så mycket, men ändå. Ni får vara glada för att ni fick en video. Så ses vi. Hej då!